Hej Rolf Jakobsson, Ferros Lycksele. Jag vill göra lite reklam för vårat Red Horse Race som vi kör på travbanan fredagen, motorveckan varje år. Och tanken med det här race är ju att vi ska bygga ihop en bil av skrot som vi har hemma, motorer, växellådor, karosser, vad som helst. Kaross äldre än 60. Behöver inte kosta på så jävla mycket, det ska leva om. Vi ska showa för publiken. Och efter jag pratat klart så kommer en filmsnutt som visar tanken bakom alltihop. Och har ni några frågor så gå in på hemsidan och kolla telefonnumret och ring åt mig. Tack ska ni ha. Ja, det är ju alltså en, man har byggt under vintern olika motor och fordonskombinationer. Och sen ska du köra en bana som du har gjort upp på idealtid. Och det innebär att du kör först en gång och då får du en tid som gäller. Och efter det så ska du hitta av din egen tid så nära som möjligt. Och han som kommer närmast, han vinner. Så det gäller inte att vara snabbast utan att... Nej, det är inte snabbast, utan det gäller att köra två gånger så nära din egen tid. Det är det går ut på. Ja. Så du kan komma med en bil som är har 20 hästar och den kan vinna. Eller du kan komma med en som har 500 hästar och den kan vinna lika gärna. Men alltså det är det här med att köra på din egen tid som gäller. Själv, vad kör du för bil? Ja, det är ett hopplock. Det är en Volvo Sugga och sen är det en Cheva motor. Nej, en Olsmotor, Cheva kaross i ramen och Dodge skärmar och fronten är från en Volvo lastbil. Så det är riktigt hopplock det här. Ja, det är det går ut på. Jajamän, fick förfrågan i höstas här om jag inte ville vara med och tävla i det här racet. Och det var några kriterier. Det var ju att det skulle vara ett fordon före 1960. Man skulle se det på karossen. Det skulle helst vara V8. Det ska vara raka rör, inga ljuddämpare eller någonting, utan det här är ju en publikfriare grej, om man ska säga. Så att det verkar lyckat i alla fall om man ser på all publik som har strömmat till här idag. Så att det här arrangemanget tror jag kommer tillbaka nästa år också. Du kommer komma tillbaks? Oh ja, kanske inte med just den här maskinen, jag har flera andra idéer. Jag har haft några goda vänner som har hjälpt mig och byggt under vintern. Vi har jobbat sedan jul med det här och vi har varit i skogen och letat grejer och hittat lite här och var. Och vi kom fram till det här och det är väldigt uppskattat, det förstår man. Så man, ni går inte på demonteringen utan ni far ut i skogen? Jag tror de flesta går på, ut i skogen och kanske i någon lada eller något sånt där. Där kan det stå något gammalt lik och så plockar det ihop någonting. Det finns många bilar här från 20- och 30-talet. Och de här skulle normalt aldrig komma ut på vägarna i det dåliga skick de är. Men nu har de fått en liten uppfräschning och det funkar helt enkelt. Ja, man ser ju mycket rost här. Det finns norsk krom, ja. Och, men det hör som till det här. Det är inte något blankpolerat och dyra dollargrin det här. Utan det är en rolig grej som publiken ska finna någon glädje i. Så egentligen kan nästan vem som helst tävla i det här?
Alla kan tävla i det här. Vi är på en inhägnat område och det behövs inga besiktningsbara bilar eller någonting. Utan har du ett objekt före 1960, då är du hjärtligt välkommen. Tack. Ja, varsågod.